Ja, lagteknik och hej. Hur har det gått idag? Ganska bra, fast pajarna var lite lott. Men vad har ni gjort? Jag har gjort scratchprogram. Göra så de pratar till varandra. Ja, jag vet inte vad det är. Vad går spelet ut på? Akta sig för hajarna. Fast det ska de vinna. Ja, men det ska vi försöka. Ni hinner jobba mer på måndag. Då har ni lite att göra då också. Vi kan filma på här, så får vi se. De lite farliga. Vänta, var det fisken? Var det fisken? Jag ska komma fram. Det är ett helt hajskel. Vänta, den blir bara öppet. Vi ska fixa den så det går ut. Gris, lag DIF, vad har ni gjort idag? DIF, vad har ni gjort idag? En fisk och stenar och en båt. Du kanske har på göm. Vad går spelet ut på då? En fisk ska skydda sig från stenar. Vad sa du? Den ska... En fisk ska skydda sig från stenar. Okej, okay. Och hur skyddar den sig då? Hur skyddar den sig? Man ska slå den. Men varför? Okej, ni är inte riktigt klara. Vi fortsätter på måndag. Ja, du får fixa till det där nu då. Hur gör du för att ändra? För det är för att du har gjort fel där. Du skriver fel. Tja, vilket var det? 62. Vad är det ni ändrar för något? Någon X och Y. Hej lag winners. Hur har det gått för er idag? Bra. Vad har ni gjort? Och en snigel. Och en snigel. Har det gått bra? Ja. Och en gris. Vad kommer ert spel att gå ut på? Det är en gris som ska efter fiska. Okej, okay. Har ni kommit så långt så att det går att spela? Nej. Blir det fortsättning på måndag? Ja. Alva Arvid, lag Aiga. Hur har det gått nu? Ja, det har gått jättebra. Nu har vi fått dit ditt spjut där vi ska träffa och försöka träffa fisken. Så fisken ska försöka undvika. Nu ska vi bara försöka installera det här om man blir träffad när man går dör. Okej, okay. Hur ska ni göra då? Ja, vi vet inte, vi ska fråga den här blåsan. Okej. Man kan bli uppdaterad. Hej Team Blix. Hur har det gått? Den är gömd. Vad har ni gjort? Den är gömd. Vad sa du, Rasmus? Den